Då är de nio ekipagen på väg upp bakom startbilen samtidigt som jag cirka 100 meter till start. Släpper startbilen fältet, snabb ut invändigt ett Vivo Parley, utvändigt två Mr. Big. Deras startgalopp nummer 7, Pilevallas Krabat. Ventileringen nummer 1, Vivo Parley. Diskvalificerad nummer 7, Pilevallas Krabat och Camille Cecilia Ahlborg. Ledaren har vi nummer 5, Handsome Knight. Första häst i andra spår, 2, Mr. B. Invändigt om den har vi nummer 9, Prins Orlando. 500 meter öppnas på en 13,2. Därefter har vi nummer 6, Elmer Gold. Spåren har vi nu nummer 4, CC Rider. Ännu längre ner nummer 3, Duma Sand. Avslutar jag nummer 8, Dixie Exclusive. Nummer 4, CC Rider, som hamnar som första häst i andra spår. Han utvändigt då till nummer 2, Mr. Big. I sin rygg har 6, Elmer Gold. Men fortsätta fram nummer 1, Vivo Parley. Väg upp mot 1000 meter som baseras på en 15,9. Ryggledaren alltjämt nummer 5, Handsome Knight. Utvändigt nummer 4, CC Rider. Året bakom har vi nummer 9, Prince Orlando, och nummer 2, Mr. Big. Därefter nummer 6, Elmer Gold. Sista gäst på innerspår, nummer 8, Dixie Exclusive. Som sin utsida har nummer 3, Duma Sand. Vi är på väg ut på sista bort och långsidan. Alltjämt ett Vivo Parley. Utvändigt 4, CC Rider. Väg upp till 1500 meter på en 15,3. Nummer 6, Elmer Gold, som provar angrepp i spåren. Med ut också nummer 8, Dixie Exclusive, och nummer 3, Duma Sand. Vi är på väg in i sista sväng. Leder gör allt jämt. Nummer 1, Vivo Parley. Utvändigt 4, CC Rider. Tredje spår nummer 6, Elmer Gold. Därefter har vi nummer 8, Dixie Exclusive. Fast i rygg allt jämt nummer 5, Handsome Knight. Det är dags för upplopp. Fortsatt nummer 1, Vivo Parley. Försöker göra nummer 4, CC Rider. Men det är nummer 1, Vivo Parley, Johnny Taktor. Vivo Parley är tillbaka i vinnarcirkeln igen efter några galopper på slutet. Så hörde ni ju positiva rapporter från Lars innan. Det skulle vara skorykt dessutom, och det gick ju alldeles utmärkt. Ska du få ta emot blommor här, Johnny? Grattis. Tack. Det gick ju bra. Ja, det gick väldigt fint. Skorycket var omedelbart så där. Vad tyckte du det gjorde för effekter? Nu har han ju vunnit såklart, ja, men... Ja, precis, exakt. Det är ju lätt att se efteråt. Men han är alltid, gör alltid bra lopp när han ligger på innerspår. För han besväras inte så mycket. Han är svårast att flytta sidled. Är det bara därför nästan han galopperar, för att det inte funkar med det där? Ja, det är det faktiskt. Så fort du får flytta han lite sidled, då är han känslig. Han har haft problem som unghäst, och nu efter att han har varit opererad som treåring då, så har varit en helt annan häst. Så att man får lite försiktig. Det är skönt att de här loppen kommer också. Absolut, han gjorde, men det är klart att han kanske har varit lite rappare om man säger. Men han försvarar sig alltid oavsett om han skor eller inte. Men han kanske har varit lite rappare i steget, så det kan vara avgörande att jag fick ledningen. Grattis till andra segern ikväll, Johnny. Ja, tack så. Johnny Takter, Vivo Parley alltså. Andra segern också till stall Lars-I. Nilsson. Vivo Parley som var tillbaka i vinnarcirkeln igen.